Alla använder ju värmeverktyg på något sätt, men hur ofta gör ni rent dem? Ärligt svar, typ aldrig tror jag. Jag pratar mycket om det här med mina kunder i salongen ibland. Och det fastnar smuts här. Vi har produkter i håret och vi har fett i håret naturligt. Om ni drar en smutsig plattong på ert rena hår, då kommer ni få smuts på håret. Och det vill man ju inte. Jag vet inte om man verkligen ser hur smutsig den här är, men den är faktiskt grymt smutsig. Ta en handduk, fukta den så att den är lite blöt. Sen stryker ni bara längs med plattorna och bara massera ut smutsen. Plattorna är ju oftast keramiska så det glider av väldigt lätt. Så, nu är plattången som ny och fräsch att använda i håret igen.